Går jag fram på Marauder, för han är squishy. De kan inte stealtha nu, grupp stealtha. Shit, ja. Vem är de då? Ja, där ser den pelan. Där är jag. Vänta just. Det där är bra för smashen. Hej! Hej, stunnad. Ah, jag har nog inte rätt, vänta. Deas, jag kommer. Ja, jag stannar. De är slowade nu. Ja, de har varit ännu mer slowade. Aktiv för pistol. Hjälp, nerputtad. Kast. Okej, nej. Go, cast, man. Akta. Nej, han har ju sålt. Ah, de bytte CSA. Jag byter guard. Ja, jag vet. Artrax och guard. Artrax. Eivit Volt. Eivar. Nej, vad fan? Cass, du måste ha... Oj. Jag är stunnad långt ifrån dig, Cass. Artrax på guard. Du har guard igen. Stunna healer. Kom igen då. Jag kan knuffa. Han går ner. Han är knuffad. Ja. Han kan vara ner. Ja, vad är stunna? Bara en tax. Aj. Upp. Stunnad. Ser. Stannar igen. Artrax. Jag vet. Jag var chainstunnad. Pure på sak. Hatar den där jävla AOE'n. Problemet är att det inte ser likadan ut, så jag vet inte om det jag ska akta mig eller inte. Jag sitter och vet om man gör annat. Måste man titta upp och då börjar man titta på... Usch. Inte i formulag alltså. Går upp då. Rakt på. Hoppa in och smasha i bunten där. Akta för chainstun nu. Ja, det är perfekt. Nu kommer de däremot. Ja, alltså, eller... Nej, jag har varit puttad. Ner. Stunnade. Ner. Ja. Kompensanten kommer gå på mig. Jag pullar. Vad fan? Taunt. På väg. Bra. Ner igen. Det är så. Du måste ner. Yeah. Alldeles. Loll. Jag kan dra dem snart. Se sen. Se sen. One. Healer.
Nej, jag är CC'd. Och jag står. Arthrax har den. Och god. Och god. Du har god. Du har god. AoE Tom. Då var det. Och vi tar inte igen. Eivar. Eivar nu. Puttar tanken. Puttar bara tanken. Puttar tanken. Ah, fan. Nu, jag går ner, jag går ner, jag går ner. Kom igen. Tar tillbaka. Bra. Se till att nästa push. Byt, byt. Jag är stunnad. Jag är stunnad. Du har guard. Tanken är stunnad. Du har guard. Fuck! Cecia. Det mår jävligt piss nu allihopa. Hoppa ner allihopa. Ner. Alla har varit ner på det. Absolut. Nej, pullad. Du, jag är här. AoE taunt. Hoppa ner. Ah, jag kommer inte ner, jag stannar. Så är det, ta inte jättemycket skada. Kommer dra någon. Ah, jag väntar. De står ju med. De försöker få upp sig själva igen. Ja. Nej, kom, jag går bort hit, jag går bort hit. Tvinga dem hitåt. Go, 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 go. Tvinga dem hitåt. Och så går vi in bakom. Det är alltid i världen. Typ. En minut kvar bara. De vill döda oss lika mycket som vi vill döda dem. Så det är... 3 sekunder på pullen. En sekund på breaken. Break uppe. Pulla healen istället. Nej, alltså flopp bort. Då kan vi bara pulla tillbaka. Ja, vi har centern här inne, akta. AoE tompar nu. Den är nog. Ja. Det är lugnt. In i mitten, snart. Ja. Arthrax har guard. Aj. Kasko har guard. Jag vet inte. Får jag Eva? Nej, inte än. Nej. Bara försök att hålla HP så högt ni kan. Det jag säger. Ja. Jag ser sen nu. Vi ser alltid. Kom se igen. Jag puttar nu. Nej, det går inte. Det går inte. Han är fullt så. Och det har inte vi. Break. Hitta. Oh, jag är död. Dör om det. Snyggt, gas! Jävlar vad han får skada med jävla vängården! Ja. Fan vad tråkiga han var. Det är sjukt. Yurata, thank you for your brutality. Det bästa jag fick. Och vi brute-forcear ihjäl dem, det var inte... Sjukt mycket bättre. Ja, stört.